idag ser jag fortfarande hemsk ut. Jag vet att i min senaste video så sa jag det att jag hade ångrat att jag inte hade fixat håret i en video sen innan. För att jag var sjuk och då tyckte jag att nej, men jag hade kunnat fixa mig ändå. Men här sitter man i dagsläget också inte fixa sig för man är sjuk. Jag vet inte om det hörs så mycket. Jag håller på att bli frisk men jag är fortfarande inte riktigt frisk. Så jag orkar liksom inte putta on makeup och se liksom fancy ut. Men idag har Glossybox kommit. Och då... Hej, jag vill bara lägga in ett litet kort inslag i den här Glossybox-unboxingen. För jag glömde nämna dagens fråga så jag gör det nu. Och dagens fråga är vilken sexuell läggning jag har. Och jag är bisexuell. Alltså jag är bi, jag kan bli kär i både en tjej och en kille. Både och liksom. Och jag tror att den här frågan uppstod eftersom att... Det var från videon där jag svarade på alla dagens frågor. Vart jag säger att jag, min kändis crush är på både Dove Cameron och Edward. Så att, ja. Då var det dagens fråga. Glöm inte kommentera ny dagens fråga här nere. Så ja, nu fortsätter vi med unboxningen. Och det här halsbandet kommer förekomma. Då är det bara bita ihop och göra en video. Och vi ska börja med att recensera de förra produkterna. Och vi börjar med den här Murad H-Reform Aha Baha eller vad det heter. Och det är då en, vad heter det, face scrub. Och den är asbra. Jag använder den här varenda morgon med så här att tvätta ansiktet för att den är så bra. Och man bara, man vill typ inte sluta för att den är så himla nice. Perfekt. Nästa produkt är Nail Medic. Ja, det är nagelolja i alla fall. Och den här är så bra. Alltså, till skillnad från andra nageloljor jag testat tidigare så torkar den här på en gång. Så man kan måla nagellack direkt efter att man har applicerat den. Vilket gör att det blir mycket enklare att göra. För annars måste man vänta tills nageloljan har torkat lite. Men det behöver man inte med den här. Asbra och så cool design också. Jättesnygg. Nästa är den här Lursy Cosmetics Contour Stick. Och jag använder den här. Alltså jag trodde först att jag skulle bara använda den här typ så här första dagen i skolan och sådär. Men alltså jag använder den här varenda dag. Den är så bra. Det blir så fint resultat och liksom jag älskar den. Nästa produkt är Nivea Dry Fresh. Och den här, alltså jag vet inte riktigt vad jag tycker om den här. Alltså den funkar ju som en vanlig deodorant liksom. Men inte så att jag typ så här tycker att den är annorlunda jämfört med någon annan deodorant jag testat. Jag brukar ju oftast använda en annan från Nivea som heter Protecting Care. Som är så här, den är specialgjord så att när man har rakat sig så ska man ta den för att den ska liksom så här göra så att man... huden mår bra. Och det är inte, den här är inte en sån. Men alltså den, som sagt, den funkar precis som en vanlig deodorant. Jag märkte ingen större skillnad faktiskt. Men alltså jag rekommenderar den ju för att den luktar ju gott och var ju bra liksom. Och nästa är Bang Beauty Brow Cream i Dark Brown. Och alltså jag gillar inte sån här brow cream. Och den här är för mörk för mig. Jag brukar använda lite ljusare. Så där, den jag har från NYX som jag brukar använda, den är ljusare än den här. Så att den var lite för mörk. Men annars så, alltså jag testade att använda den och så där, och den satt väldigt bra och så där och satt snyggt och så. Det är bara det att jag inte kan använda den, så jag rekommenderar att testa det. Så ja! Nu är det dags för den nya glossyboxen. Jag är så taggad på den här. För det ska vara tema cirkus. Och det känns så kul. Oh. Det här är Glossy Mag. Och hon på framsidan, jag vet inte vem det här är. Men hon var jättefin. Okej, så här ser boxen ut. Cirkus. Jag är så taggad. Och jag älskar att man öppnar Glossy Box. Hon ser så fin ut. Beauty Circus. Hur säger man cirkus på engelska? Det är circus. Beauty Circus. Okej. Ser intressant ut.
det här tar vi sen. Jo, den är längre ner på ordningen och jag tar dem alltid i ordning. Okej, okay. Oh, den här gick att öppna. Ja, oh, de gjorde reklam för deras kalender. Adventskalender. Alltså jag vill så gärna ha en kalender, men den är jättedyr. Men nu kör vi. Trefal Cosmetic Praline Palette. Och det är den här. Sätt dina ögon i fokus. Den här underbara ögonskuggspaletten gör det enkelt att skapa definierade ögon för alla tillfällen. Paletten innehåller 6 olika nyanser från djup aubergin till mer neutrala khaki och bronsig. Samla glas och ja, originalprodukt 195 kronor styck. Okej. Okay. Och den är 100% cruelty free. Ja! Och där ska den öppnas. Jag älskar när det är cruelty free. Upp då. Så. Gud, den här ser jättespännande ut. Oh! Alltså, den här ser inte ut som så här vanliga skuggor. Ja, okej. Okay. Skuggorna känner jag lite mörka. Och lite smått så här tråkiga på det viset att de är så pass mörka. Men jag tror dock, för jag kommer snart göra en video där jag visar en höstsminkning. Och de här färgerna passar nog väldigt bra till höstsminkning. Så att, ja. Och den var ju väldigt fin på utsidan. Så att den tror jag kommer gilla, faktiskt. Stevie Laurent Lip Gloss Red Dress. Jag tror att det är den här. Japp, den här. Red Dress. Ge dina läppar en perfekt lyxig finish med läppglanset i den hallonröda nyansen Red Dress. Den lätta formulan är högpigmenterad och sitter på plats länge samtidigt som läpparna återfuktas utan kladd. En omedelbar humörhöjare. Originalprodukt 195 kronor styck. Okej. Jag brukar ju nu för tiden inte använda så mycket rött. Eller jag brukar använda någonting så att läpparna får lite röd färg. Så ja, jag föredrar ju läppglans numera för läppstift. Ut. Kan vi prova att öppna i andra änden. Som kanske har tänkt att man skulle öppna den. Gud, har jag testat från Steve Laurent innan? Jag tycker jag känner igen det. Men. Förlåt, Steve Laurent, förpackningen som var assnygg. Jag visste inte om jag skulle säga sassy eller snygg, men det var snygg. Så. Den verkar vara väldigt så här. Röd. Och så. Så att, ja. Så att jag tror att jag har fått det. Nej. Jag kanske inte har fått någonting från Steve Laurent innan. Jag tyckte jag kände igen det. Men ja. Jag vet inte vad jag kommer tycka om det här. Men jag hoppas jag kommer gilla det. Sen är det. Max Lash Volumizer Mascara. Vilket är då den här. Mascara för maxad volym och längd. Excelborsten omfattar varje frans och fördelar mascaran jämnt för extra volym. Den sammetslena kolsvarta formulan framhäver ögonfransar utan att kladda, klumpa eller flagna. Originalprodukt 195 kronor, 11,5 milliliter. Wow! Det var en stor borste. Ja. Jag hoppas att den här kommer vara bra. Jag har ju en favoritmascara som också är från Glossybox. Så att jag hoppas ju inte att den... Så att jag får se om den lever upp till mina krav. Och nu, det jag såg från början. Mad Lady halsband. Världen för liten. Ta med en bit av stjärnhimlen runt halsen och låt höstens look fulländas av detta trendiga halsband från Mad Lady. Det guldfärgade smycket med stjärnor och halvmånar blir pricken över iet till varje outfit. Originalprodukt 129 kronor styck. Nu känner jag verkligen så här bara...
Det är liksom, jag har aldrig köpt någonting från Mad Lady. Jag har inte en enda grej som är från Mad Lady. Jag har köpt från Chiquelle och JFR och sådana sajter, men inte Mad Lady. Oh, vad fint! Det är liksom i... Jo, men det är nog guld. Fast jag skulle kanske säga att det är lite så här koppar också. Guldkoppar. Är det logiskt? Känns det som de trycker? Åh, vad fint! Nu ignorerar vi det här halsbandet. Gud, vad fint! Det här tyckte jag om. Det kommer jag nog använda en del. Och så, man kan ju ställa in det så att det inte sitter så här tajt. Men jag gillar halsband som sitter lite tajtare. Det här var jättefint tycker jag. Och så den sista produkten, den stora. Euquarine Aquador Smoothing Skin Balm. Denna gelsalva är en smart multiprodukt som kliniskt bevisat skyndar på hudens förnyelse och hjälper till i reparationsprocessen av torr, sprucken och irriterad hud. Den är skonsam och kan även användas på spädbarn från 3 månader. Originalprodukt 89 kronor 40 gram. Ja, så. Nu har inte jag ett spädbarn, men alltså, hade jag haft det så hade jag kunnat använda den. Oh! Den var stor! Har inte jag haft exakt den här salvan, fast mycket mindre. Nu ska vi kolla här. I sådana fall har jag kvar den. Nej! Det hade jag inte. Men jag tror att jag har haft en sån här salva, fast pytteliten. Fast från någonting annat då, för jag vet att jag har haft det från det här märket. Oh yeah. Ser ni? Fet salva. Oh yeah, aha. Yes, fet är den. Den är nice. Luktar lite konstigt. Den luktar liksom... Gud, nu är jag sjuk också. Så... Nej, den luktar lite skumt känner jag. Känner jag i min känsla. Så ja, de här produkterna ska bli jättespännande att testa. Så att ja. Det var allt för den här videon. Yes. Så ja, glöm inte, var själv, var unik, var en diva, totala divor.